Ja, fördelen tycker jag med det här samarbetet har varit just att vi är en liten organisation och vi har inte riktigt musklerna att rekrytera folk på ett traditionellt vis. Och här får vi stöd och hjälp av Helsingborgs stad med rekrytering. Det bästa med det här jobbet är att jag får göra någonting jag är intresserad av och tycker är kul. Och samtidigt känner man en mening med livet, alltså till skillnad från vad man gjorde när man var arbetslös. Man har någonting att gå upp till varje morgon, någonting att se fram emot. Och det ökar ens självkänsla väldigt mycket också.